Vi har ju fonder, signaturfonder av högsta kvalitet. Gjorda direkt från grunden, inga tillsatser, inga smakförstärkare. De håller en kvalitet som är av toppklass. Det motsvarar alltså den nivå som du gör i egna kök. För att man gör den på samma sätt. Det rostar ben, rostar grönsaker, det är färska ben, det är färska grönsaker. Som sen långsamt kokar, reducerar ner och fyller på tetror, 10 liters eller 1 liters. Vi har en oxsvansfond som vi lanserar här idag. Den är helt splitterny. Sen har vi en som precis har kommit ut nu under våren och det är en havskräftsfond. Så de är vi väldigt stolta över.